Ja, alla har nog sett den här cirkusen som har varit nu där regeringen har gjort allt för att rädda en utav sina ministrar som har misskött sig så fruktansvärt. Finns det någon i Sverige som kan säga att det funkar? Fortsätter och skjutningarna fortsätter både i små och stora städer, till och med i Skara var det dödsfall nu. Två bränder i Skara. Tio bränder i Trollhättan. Och så här är det över hela Sverige. Hur kan någon försvara en minister som står och repeterar vad som är gjort och ändå vet alla att det är rena lögner? Det finns inte fler poliser. utan tvärtom. Det är färre poliser som är ute. Och Ändå har antalet människor i Sverige har ökat under den här åttaårsperioden med ett par, par miljoner. Det är klart att det fordras mer resurser, det kan ju vara en förstå. Men det räcker ju inte till. Och när man då rabblar och rabblar och talar om vad man har gjort och allting. och Till och med politiker hörde jag idag här nu, någon, någon lokal kille från Trollhättan uttalar sig hur mycket han hade gjort och hur mycket han hade tillfört. Men då är det ju ännu värre. Om man har tillfört allt det här som de säger och det inte fungerar överhuvudtaget utan eskalerar. Då är det ju i princip katastrof. Är man då inte ansvarig som minister? Vi såg i England det tog partiet själv initiativ att avsätta sin partiledare. Nu lyckades man inte helt, men ändå var det väldigt många som röstade emot. I Sverige skulle inte en enda person rösta emot fast man tyckte något helt annat. Inte en. Och vad hade han gjort? Jo, han hade varit ute och festat. Och vad gjorde Löfven? Han var ute och handlade julklappar och lite utav varje. Dan Eliasson, visserligen inte regeringen, men närstående var ute och åkte till Kanarierna till och med. Morgan Johansson var också ute på stan. Det var ju ungefär samma. Där riskerar man att bli av med jobbet. Men inte i Sverige. Och där var det deras egna. Sen står då, hörde nu Damberg i en intervju som var nog det värsta jag varit med om. Svenska folket hänvisar han till att hade röstat. Hade svenska folket röstat idag? De har väl inte haft påverkan för fem öre? Att översätta en valvinst till röstningen om, om den här frågan. Det har inte med varandra att göra. Överuttag. Det är inte klokt att låtsas att svenska folkets vilja är det här. Det de slog sig för bröstet när de fick de här höga siffrorna. vilket jag tycker är fantastiskt. Men det beror bara på en på enda person. Det beror inte på politiken överhuvudtaget. Det beror på personkemin för Magdalena, för hon är duktig måste jag säga. Jag varnade för henne tidigt. Hon kommer bli livsfarlig för den som har en annan åsikt. Men det har ingenting med politiken att göra. Hur kan någon i Sverige tycka att det är bra när det ser ut som det gör? Vi kan titta på polisen. Det finns inga resurser. Och jag hörde en, en, en Hanna som satt i partistyrelsen. Det var det mest patetiska jag har hört någonsin i intervju, där hon skulle förklara då vad de höll på med. Hon visste ingenting. De är totalt överkörda. Inte ens de som sitter i partistyrelsen har en aning om vad topparna gör. Inte en aning. Inte någonting. Hon eh, körde ju naturligtvis Klosflers och vidare med att det var Sverigedemokraternas fel alltihopa och så vidare. Här spelar man ett oerhört högt spel. Här utmanar man NATO-frågan helt och hållet. Om man nu vill vara med i Nato, det vill ju inte Vänsterpartiet. Skulle inte förvåna mig om Vänsterpartiet har legat bakom att hon skulle krångla den här i vilden? Skulle det inte förvåna mig ett skit? För de vill verkligen inte Nato. Eh, det här kommer skada Sverige i förhandlingar med Nato något enormt. Hon, den vilden i Sverige, hon var ju ifrågasatt oerhört så mycket så att man ville utvisa henne till och med ställa krav på det. Hur kan man då sitta och ta parti för henne istället för att ja, ta bort Morgan Johansson som har totalt misslyckats med allt han har gjort? Och lögn på lögn. Och hur kan kommunerna gå med på att de anklagar dem att eh, att eh, vara ansvariga för alla de här problemen? Hur kan kommunerna acceptera att Morgan Johansson talar om att det var deras fel? Så det som hände i Trollhättan nu, det är deras fel, alltså i Trollhättan. Hur kan den sossen då sitta och försvara Morgan Johansson samtidigt? När han fick frågan om att, har han gjort ett dåligt jobb? Nej, han hade gjort ett bra jobb, Jag menar, hur ser man? Är man inte med i samma värld? Ser man inte vad det är, vad händer i Sverige? Har vi sett? Är det någonting som fungerar? Om vi tittar på polisen nu? körkorthanteringen, omöjligt. Uppkörning för bil – går det inte alls. Eh, ja, sjukhusvården som vi inte pratar om. Det finns ju ingenting av de stora frågorna som Morgan Johansson nu är med i, för Magdalena sa att han var en av tre ministrar som skulle lotsa den här frågan. vidare. Alltså det, man, man får ta sig för pannan. Alltså man blir sjuk av detta spelet som är. Att man ska försvara varandra. Ingen ska ta ansvar överhuvudtaget. Ingen politiker. Vem ska då ta ansvar? Är det svenska folket eller? Men jag måste ju säga, svenska folket. Vad är det för människor som inte ser igenom det Jag skiter i det. Jag har det tillräckligt bra ändå. Jag behöver inte bry mig om politiken. Men jag, jag tycker synd om alla de svaga grupperna som drabbas här nu. Vi såg att man betalade ut miljoner och miljoner till folk som inte ens bodde i Sverige och som var döda till lång tid tillbaka. Fick pension genom anhöriga. Man har ju ingen koll på någonting. Och när man pratar skola, ja då pratar man naturligtvis bara från Socialdemokraterna om den förhatliga skolan, den privata. Jag tror inte att de sköter sig till hundra procent. Absolut inte. Jag tycker man ska stänga alla de skolorna som missköter sig. De ska bort. Men det ska även de kommunala skolorna som inte sköter sig. Och är det, då, är det inte då självklart att man förstatligar skolan? Så man får en ansvarig. Men det pratar man inte om. Det var några partier som gör det. Men Folkpartiet bland annat. De har ju rätt i nästan alla frågor. Ändå så ligger han ju under strecket. Vilket är konstigt. Det lönar sig inte med sanningar i politiken. Det ska bara bygga på lögner, lögner. precis som Putin bygger sin politik bara på lögner. Och Tyvärr har vi kopierat det i Sverige. Men jag måste säga att jag är imponerad av, av vår statsminister. Och Hon gör säkert ett jättebra jobb. så mycket Hon kan. Hon är livsfarlig, faktiskt. För Hon är både trovärdig och skärpt. Men eh, den politik som hon idag är ansvarig för, absolut åt helvete. Och ännu värre besvikelse fick jag när gvp Persson skulle analysera hela. Han gick tillbaka till Reinfeldt, ja. och det var ju helt rätt. Reinfeldt är den stora boven i det här med migration och alla de här problemen som har blivit, och kriminaliteten. För det var där det började. Han hade inga som helst krav. Han ville sitta kvar på makten så länge som möjligt. Gjorde upp med Miljöpartiet. Kördes helt enkelt eh, av Miljöpartiet. Och ni kan ju själva bedöma Miljöpartiets kapacitet genom bolen. Han är ju en katastrof varje gång han pratar. Han skulle alltså, aldrig prata, då hade de fått mer röster. De, be de beklagar sig varje gång i tv, Svårt det är något, att de har låga siffror. Att de inte kommer ut. Det är ju det de gör, de kommer ju ut med sin politik. Folk ser ju att det är fruktansvärt. Vi får betala det enormt pris för Miljöpartiets medverkan i politiken. Överhuvudtaget. Och de har inte tillfört miljön någonting. Bara snack, snack, snack. Men att inte någon får ta ansvar, det tycker jag är fruktansvärt. Ja, jag fattar inte det. Och prata inte om demokrati bara. Det finns ingen demokrati att prata om. Det inte det vi menar med demokrati, att, folk ska kunna, att man ska lyssna på vad folk säger. Men när man inte ens i riksdagen kan acceptera att folk väljer andra partier. Och de finns plötsligt inte i riksdagen. De är inget att räkna med. Kommer de med de förslag så är de... Det är ett helt felaktigt förslag. Det behöver man inte bry sig om. De är inte som vi andra. andra. Nej, det får bli ett slut nu, faktiskt. Jag, jag säger så här, jag tycker synd om svenska folk. jag tycker synd om pensionärerna och jag tycker synd om alla ungdomar som växer upp och tvingas. Jag träffade på min barnbarn. kom en tjej till henne dag och berättade för mig hur hon har blivit antastad av sådana här invandrarligister som kom bara tog plånboken och hotade dem till livet och skrämde livet ur dem. Så de vågar inte ens bo i det här området längre. Fast de är födda där i det här området i Göteborg så vågar de inte egentligen bo kvar. Ska vi ha ett sånt här samhälle där folk går och är rädda. Och det värsta då när jag hörde de här politikerna ifrån Dalsland. Som inte har förstått någonting utav de problem som är i Dalsland. Bengtsfors har problem. Åmål har problem, jätteproblem. Mellerud har problem. Alla de här kommunerna har jätteproblem. Det är maffian som styr dem också. Till och med lilla Skara tror man ju inte. Nu har det varit två, tre mordbränder på kort tid. Och ett dödsfall. Det är det det samhället vi vill ha? Förstår ni inte att ni måste ha en förändring? Och att ni måste ställa krav på de som styr? Om de har en annan åsikt än vad vi har, då måste de också ställa till svar när det är fel. Nu får ni skärpa er, svenska folket, det måste jag säga. Det är bedrövligt. Eh, jag tycker inte man ska använda den här metoden att eh, ifrågasätta politiker på det sättet, grova. Men i det här fallet måste jag säga att det var befogat. Det var verkligen befogat. Och det har skulle kommit för länge, länge sedan. Han har ju varit helt hopplös med sina lögner, Morgan Johansson. Så att komma och anklaga dem, att det är de som saboterar och ser till att vi ligger sämre till åt Erdogan nu. Det är inte klokt. Och låta en vilde vara den viktigaste personen, en person. Är det demokrati? Är det demokrati? Det är inte klokt. Skärp Ni kommer få som politiker politikerfrack förr eller senare om folk upptäcker vilka lögner och sveker som står bakom många utav de här utspelen som görs. Nej, jag tyckte Ebba Bors kom med ett bra förslag. Och det var synd att inte hon anammade detta. Men eh, vi får se nu i Nato-sammanhanget vilket priset är. Jag tror att det är tyvärr väldigt högt. Men det är väl ingen som förstår det heller. Tyvärr. Nu får folk börja utbilda sig i politik faktiskt. Annars kan vi aldrig rädda Sverige. Sveriges största problem, det är befolkningen som är det stora problemet. Som inte förstår. Det är inte klokt att det är, vi, det är de själva som har orsakat det här. Fast de inte förstår det, att det är så. Men som sagt var, det är ett val snart. Vill man ha en förändring så måste man avge sin röst på rätt sätt. Då kan man inte hålla fast för de här hur kan någon till exempel tro på Centerpartiet som inte finns någonstans? Och vad hände där med Centerpartiet? Jo, direkt så bjöd hon in henne när hon hade sagt att hon skulle stötta Morgan Johansson. Direkt blev hon inbjuden för att närvara hos NATO-övningen. Det är så sjukt. Men folk ser inte sånt här. Det är bara ett spel och vi är lurade hela tiden. Ingen behöver ta ansvar för de som är ansvariga. Ingen. I ett företag så hade ju många av dem redan fått sparken för länge, länge sedan. Men som sagt var, när det är folkets pengar då kan man göra som man vill. Tänk efter nu, säger jag. Tänk efter ordentligt. Och analysera på ett annat sätt och lära er politik. Så kanske vi kan få en förändring i Sverige som räddar Sverige. Annars så finns det inget hopp.